Och då kom vd:n fram så här och han sa så här: ja, idag ska vara en temadag om miljö. Och det här med miljö, det är jätteviktigt. För om jorden går under, då kan inte vi sälja våra produkter. Okej, det var ingen som vågade skratta, men det är så grejen. Ja, nej, det är klart. Jag har inte tänkt på det viset. Ja. Staffan Lindberg, berätta, vem är du och vad föreläser du om? Ja, jag är i grund och botten musiker och underhållare. Men det jag föreläser om är faktiskt klimatfrågan. Och egentligen kopplar ihop klimat och konsumtion. Och det jag har försökt ta reda på, det är om man kan bli hållbar bara man skärper sig. Det vill säga, är det möjligt att leva i det här samhället som en genuint klimatsmart och hållbar människa? Kan man leva en hållbar livsstil? Och det enkla svaret är faktiskt nej. Det kan man inte, utan vi måste bygga om vårt samhälle ibland i grunden faktiskt för att det ska funka i framtiden. Och vad är din speciella förmåga att bidra till just att få oss att tänka på hur vi ska hantera klimatet? Jag tror att ta forskning och baka ihop det till en låt, alltså till lite poesi eller till en ståuppföreställning, alltså, och göra väldigt kompakta budskap och helt enkelt försöka vara pedagogisk och underhållande samtidigt. Jag gillar att blanda humor och vetenskap faktiskt. Och varför är humor viktigt? I det här fallet är det för att ämnet är så pass jobbigt delvis. För att det är så pass mycket saker som står på spel. Det är framtida generationer som står på spel. Det är faktiskt mänsklighetens fortsatta fortlevnad. Varken mer eller mindre. Idag har du varit både moderator och föreläsare på en miljökonferens här i Eskilstuna för Sörmlands landsting. Mm. Vad tycker du är roligast? Det är kul både och. Alltså, dels är jag som föreläsare, eller min föreläsning är någon slags infotainment, alltså, eller stå upp föreläsning kan man kalla det också. Men sen tycker jag det är roligt att vara moderator på konferenser, speciellt om de handlar om de här ämnena som framtidsfrågor överhuvudtaget och samhällsfrågor och framförallt hållbar utveckling, tycker jag är jätteintressant. Och det fina med att vara moderator är att man får vara med under en hel dag, man får lyssna på väldigt många intressanta föreläsare och så går jag hem med väldigt mycket nya tankar. Så att det är ett sätt att få gå på konferenser. Vad vill du att de här deltagarna, de här miljöombuden, ska ha med sig efter den här dagen? Mm. Förutom en del nya kunskaper eller uppfräschning av gamla kunskaper vad gäller klimatfrågan, för att jag försöker hänga med vad som händer där i forskningen, så är det också att faktiskt bli peppade i vardagen att fortsätta med sitt viktiga arbete som de här miljöombuden gör. Ibland kan de vara lite ensamma på sina avdelningar eller sina arbetsplatser och en del känner att de är lite gnällspikar bara säger åt folk att de ska sortera bättre eller sådär. Så de behöver en lärorik men också en rolig stund. Jag hoppas de fick det idag. Jättespännande. Mm. Jag önskar fler får lyssna på dig. Det var otroligt roligt. Tack ska du ha, Staffan. Tack så mycket. Mm.